Hej, inte tack för det. Jag lär sig det med Fyller du? Kan bara få gärna det. Har jag kommit till det? والله انا وجنت نتكلم. Oh my god! I'm going to be hyper. Chockad va? Hej, så är jag. Jag vet. Mamman! Sa det. Illa anko istagio. Tills jag säger stopp. Vi måste gå med mig. Ja, hej. Okej. Kom med. Hej. Hej, kom. Fabel. Hej. Kom. Lite framåt. Framåt. Kan du gå tända? Kan du gå Nej, tända? men sätt ner henne. Sara. Vadå? Gå tända på tända. Hej, hej, Sasa. Sasa. Inte är det. Stopp. Kom, gå mot mig. Kom mot mig, mamma. Det var galet. Inte är det. Sara. Eller så. Hej, stopp. Okej, stopp. Kom. Hej. Sara. Okej, nu. Ta bort det, hon kan inte sitta. Ta bort det du. Nej, låt henne sätta sig ner. Ta inte bort det. Okej, ta bort Du det. ska komma säga. Surprise! Var är du? Ditt nya vardagsrum, mamma! Hon är jättechockad. Mashallah. Sant. Låt mig börja. Ja. Är du glad? Det var väl fint? Hon är Så jättechockad. chockad! Nej, mamma! Det går inte! Oj! Älskling! Oj, ja.